Gemensamt visionsdokument inom Faith and Order och kyrkornas världsråd. Och alla vi som tänker, hur får de ihop det här med ord och handling? Krav och nåd. Välkomna till Karlstad i härlig försommartid 2014. Dagarna.
gudstjänsterna tycker jag har, och inte minst här idag på Stortorget. Det känns fantastiskt att samlas här på en öppen plats och på det sättet också synliggöra kyrkan.